Tjenare och hjärtligt välkomna så var jag tillbaka då till dagens avsnitt härifrån Lillens Smek. Ja, idag så ni kanske såg på förra videon där. Så plockade faktiskt och hjälpte min dotter mig när vi lyfte ur motorn ur den här 65a-kombin. Och sen på eftermiddagen där så lyfte jag faktiskt i motorn redan. Så det är redan klart allting. Jag har även satt dit sänkningssats runt omkring, nya stötdämpare, nya fjädrar. Han blev rätt så stabil faktiskt. Jag har inte varit ute och kört med den på vägen riktigt eftersom det har varit så mycket snö och is och halt så att jag vågar inte riktigt det. Det är bättre att jag väntar lite, men jag upptäckte att han läckte lite ifrån värmekranen. Han sa att det var mycket vatten inne i bilen och ja, som jag befarade så var det ju värmekranen, för den har jag inte rört på den här bilen överhuvudtaget. Så då fick jag plombera värmekranen. Så att jag har kopplat ihop slangarna här. Som går då till själva värmekran. Jag har kopplat ihop. Så att han får full värme. Men det är inte nog med det. Sen märker jag också att det är något fel med värmepaketet i själva värmepaketet också. Så ja, jag får helt enkelt plocka ur hela värmepaketet så får vi byta det elementet för det är säkert sprucket. Han har säkert stått någonstans och så har det blivit någon liten spricka i det och så har det frusit och sådär. Så att ja, det är lite tråkigt när man är liksom nästan i mål. Ja, han startar och går jättefint så att det är inte det. Men jag beställde ju en annan kran då. Jag tänkte jag kan börja där idag. Jag köpte en sån här kran nämligen. En liten eftermarknads tjoflöjt. Det är ju en tillfällig så att säga. Men då funkar i alla fall värmen. Nu kan man ju reglera den. Den här är ju gjord för att sitta utanför. Och han behöver liksom bara ha den här vajern då för att dra i den här. Jag är inte helt säker på om den här vanliga vajern räcker till för att dra i de här. Så att ja, jag har monterat en sån här på min 70. Och jag har även monterat en sån här på min 65 då som jag har på baksidan. Men då tog jag en krök och så krökte jag upp den så jag fick en rund sväng utav ett rör då. Men jag tror inte jag gör det på den här. Det var lite mjäkigt att få det här till att bli tätt då. Men sen köpte jag faktiskt, köpte en sån här slang. Väldigt smidigt faktiskt. Det var på Biltema. Köpte jag de här. Jag har ju 290-gradare. Om jag nu skulle behöva ha det. Jag vet inte riktigt än. För sätter jag den som man är nu så ser det lite tjoflöjt ut. Så se här. Så dumt att filma här på när man inte kan zooma in så mycket, men ja, den sitter ju där i alla fall. Så att jag har ju, så när jag nu monterar den rätt upp och på ner där så kommer ju inte vajern. Jag måste ju ha så att jag får på det hållet. Tänkte jag skulle få ut den andra vajern i samma hål som hastighetsmätaren. Så jag får den så ungefär. Och då tänkte jag, då tar jag 90 grader där och så måste jag ha en sväng därifrån och ner då. Så den kan jag lossa och koppla direkt på här. Men då tänkte jag, då går jag med den slangen under den slangen och så upp så då. Då kommer den vara bättre vinkel. Sen måste jag ha en slang som går så och in dit. Den kanske passar, jag vet inte. Jag tänkte vi börjar där och så får jag då ta den vajern på själva värmereglaget. Får jag den här så vore det perfekt. Vi provar där. Det kommer nog vara lite vatten i den dock. Det är sådana smällar vi får ta. Håller jag uppe den slangen väldigt högt här nu så kanske jag slipper alldeles för mycket vatten. Så jag kommer liksom över... Så ja. Jag satte ju bara ett stålrör emellan. Jag vet att jag gjorde detta en gång på min första Amazon jag hade.
så började den här läcka när jag var ute och körde. Och då hade jag en liten verktygssats låg i baksätet, eller i bak då. Hade jag en. Och då tog jag en hylsa och trädde i och satte dit de 2 slangklämmorna då emellan hylsan. Då fick jag ju flöde. Det var ju väldigt snabb fix. Enbart för att inte få massa vatten då. Det var ju synd att jag inte tog med mig den där kranen nu när han ligger på bänken där borta. Jag ska göra så. Så gick. Nu gör vi så. Tänkte jag att jag skulle vara lite finurlig och finna den under där istället. Så får jag den där. Så kanske jag kan vrida den över det sen. Det är ju som sagt, jag får ju sätta ihop det så det inte läcker mer så att säga. Nu får jag ju bara se till så att vi har ett värmereglage. Och då ska vi alltså ha den så. Tänkte jag. Så. Sen är det den då. Sen har jag lite annat att mecka med. Jag tänkte att jag skulle lägga i med detta en stund. Sen så jag går på min kombi igen. Och flytta just... vad heter det? Vad heter det? Ska jag flytta... som vi ser, det kommer inte att funka så bra det här. Jag har en känsla av att det inte kommer göra det. Den blir ju så. Men det gillar jag inte. Det är om jag inte vänder på slangen. Om jag har den änden där nere så får jag ju en stor loop på den här uppe. Kan hjälpa. Kommer det säkert komma ut en himla massa vatten här. Jag släpper loss den där. Tänkte om jag skiftar den lite snabbt där nu. Det är någonting som jag inte gillar, det är glykol. Olja och sånt där, och bensin, det går bra, men vatten och glykol, det kommer så mycket på en gång. Det kommer inget vatten. Nej. Det kommer ingenting. Och så vi kolla kylsystemet tänkte jag. Det är ju som sagt, jag kunde ha runnit ut här nu. Eftersom den är läcker. Så. Och så trär vi i den där då. Så. Kom igen nu då. Det var en evighetens slangklämma. Så då. Så. Så där. Jag vill inte att det ska nypa på slangen för då får man ingen flöde liksom. Då vrider vi ner den lite. Annars så får jag väl hitta på en annan lösning och få det här till att funka. Han nyper där och det är inte bra. Den ska inte nypa. Och sätter jag den här uppe då blir ju det liksom högsta punkt på motorn. Jag fjölar in den där då. Där har det varit klockrent för den nu att ligga. Där någonstans. Nu har vi rak och fin
sväng med den långa slangen. Så nu skulle jag vilja ha en 90-gradare och sen 90-gradare till och sen 290 till då. För att få detta till att funka. Egentligen så skulle jag kunna gå förbi värmeelementet, men det känns inte riktigt rätt. Så skulle jag vilja ha det nu. En dubbel sväng där. Jag har ingen sån här reserv, tror jag. Hade kunnat... Så ser ju bra ut. Se om jag har någon sån. Så jag ser vad jag har i min upphetat-låda här. Där har vi en 90-gradare. Där har vi en 90-gradare till. Här har vi 2 spillbitar som är 90 grader. Så egentligen så skulle den ju varit rak där nu, så hade jag kunnat tagit... Det blir många svängar. Och så då blir han som en orm som ligger där. Jag vill helst inte skada den här slangen. Men liksom sätta dit nästan 2 skarv. En där. 2 slangklämmor, 2 där och en där. Jag gillar inte det riktigt. Tänk om det kunde ha varit ett U istället. Så bara. Det hade varit klockrent. Så. Och så i där sen. Jag ser hur det ser ut. Nyper lite gör den, men inte jättemycket. Vi kan se om vi kan ta den korta då. Så kanske den var bättre till detta ändamål. Nej, den är upp värre. Jag gör så. Så trär vi på den, så hämtar vi 2 slangklämmor där. Här har vi en. Jag vill inte skada den slangen. För sen när vi skaffar oss en riktig värmekran, eller om man hittar en som jag kan renovera, då är det gött att bara sätta dit originalet igen. Det är så lätt att flytta över då. Så tänker jag. Jag gjorde exakt likadant på min 70. Jag tog inte bort, ändra någonting. Jag behöll de vanliga slangarna. Så. Så där. Tar vi den. Så gör vi. Så måste det bli naturligtvis. Sätter vi den så långt in det bara går där. Så. Tänkte jag styr in den så han blir så rak som möjligt där. Så ja. Så. Lägger vi den så fint och försiktigt där. Jag kan lägga den där emellan kanske. Vi har ju flöde har vi ju, men det är inte 100%. Kanske 85 eller. Huvudsaken är att vi har flöde till kran. Så där. Jag får vara så.
Man får ta vad man har helt enkelt när man håller på. Det är inte... Nu är det då vajern där inne och den ska vi ha en stjärna till. Stjärnmejsel. Så vi ser om vi kan få ut den bara. Jag vet inte hur lång den är. Sen har vi en jättefin hatthylla i vägen där också. Jag ska se om jag kommer in dit så jag kan lossa den. Här har vi stjärna. Nej. Så, vi tar med oss 2 stycken ifall där. Om jag får vara i vägen lite. Jag börjar bli gammal sen då. Precis. Temp har vi där. Jag tror jag får ta den. Jag får ta bort hatthyllan helt enkelt för att komma dit. Det har jag ju satt med 2 Torx. Jag har satt dem. Nu kommer vi dit. Så ja. Här har vi en. Och så tar vi skärmejseln. Där. Nej du. Här får inte jag loss. Inte med den i alla fall. Så får jag hämta en liten. Den gick. Jag bara koppla bort vajern här nu. Sen vet inte jag hur lång den här kan bli. Hade ju varit önskvärt om man kunde bli så pass lång så att han går ut till den här värmekranen. Jag stoppar ut den genom hålet direkt här. Så, nu är han ute. Ha, nu är han ute. Han är väldigt blöt på golvet här också. Men det är som sagt glykol. Mycket glykol är det. En våtdammsugare hade ju inte varit fel. Då hade jag kunnat dammsugit upp det där vattnet. Eller en handduk. Som man sedan får slänga. Ja, men vi fick ut vajern i alla fall. Han är ju där. Kan ju. Så bara trycka lite i mattan här. Jätteblött där. Här ser ni hur det ser ut på precis dyngesurt där. Ja, det var skönt om man kunde få stå här inne och torka i en 10 dagar eller något. Kunde torka ur riktigt ordentligt. Nu ska vi se. Nu har vi vajern där. Här är han. Nu kan vi börja modda den lite. Flyttar vi upp den dit. Trär vi på den på öglan.
lite fiddligt att få på den här. Nu vet ju inte jag om det är öppet eller om det är stängt. Å andra sidan. Så. Nej. Det jag inte riktigt vet just nu. Nej, jag får hämta en spårmejsel där. En spåris! Där igen. Vi ska se vad han står på här inne. Där står han ju då på varm. Och där ska han då stå på kall. Men jag vet ju inte vilket som är varmt och kallt här. Kan ju vara bra att veta det. Jag släpper upp och tittar ner i kranen. Kallt och så är den här var stängd. Ja, det är han nu. Så. Och kall då, så alltså reglaget var längst upp i bilen. Längst upp. Nu har jag dratt i vajern så att säga. Och för att få värme drar man ju ner. Jag drar tillbaka vajern. Där ska han vara. Så vänder jag runt. Där är den helt stängd. Ingen vidare spår på just den här skruven kan jag säga. Och inget djupt spår alltså. Jag får nog hämta en 6 eller en 7 är det nog. En 7 är det. Ja det är det. Och så är det 6 naturligtvis. Nej. Det ska vara 7. Nej, det var det inte det. Det är inte 6 heller. Det var visst 7. Sju var det. Nej, det är inte 7. Då är det 1/4. Testar vi 1/4 då. Typ bits storlek alltså. Det var det. Den passar exakt. Så. Nu är vi i mål. Nu funkar det. Nu har vi värme igen. Så nu kan vi ju faktiskt använda reglaget. Nu kan vi använda reglaget. Som sagt, nu är han ju på kall längst in. Står han på kall. Och så drar jag ner den. Och där är varm. Och där hoppar han ur, tror jag. Så kolla nu. Det är viss justermån på dem. Nej, han ligger bra där. Han stängde. Nu är han ju helt öppen. Så kollar vi igen. Om man verkligen öppnar. Nej, då måste han ha hoppat av i reglaget under instrumentet. Ja. Får vi kolla på det då. Får vi hämta en lampa. Han har säkert bara krokat av där.
Det sa inte var lätt. Sa det inte var si. Så vi ser hur det ser ut. Och det är ju den då. Den. Nej. Vilken är det? Den är det. Ja, han har hoppat ur här. Den hade hoppat ur. Då är det någon som har tejpat den innan. Nu kan man nästan... Får du ursäkta mig? Där. Så. Och sen så vi skjuva tillbaka den bara lite grann. Nu ska jag gå ut och kolla igen då. Nu ligger han på det, men det är att det saknas, själva gummihöljet saknas på den vajern. Då är det full värme där. Och det ska vara ända ner då, i bött. Så vi ser igen då. Jag går ner igen. På knä och kontrollerar. Där ja. Där ska han vara. Så. Nej, han glider av hela tiden. Redan. Och därför att det finns något hölje på den. Nu ska vi se om vi kan. Då får jag helt enkelt byta den. Vad är det? Man kan faktiskt lägga eltejp runt eller en krympslang eller någonting. Men det måste verkligen vara något som är hårt. Ja. Jag får byta den vajern helt enkelt. Eftersom den är helt bortplockad ifrån den kanten där. Jag tror jag har en sån ute i Svinsten. Men jag får gå ut och kolla på det. Ja. Det var rätt tuff. Fick lite sänkningssats och grejer så blir han riktigt bra. Jag tror det. Ja. Som sagt. Jag får ju ta på mig jackan och så får jag springa ut och leta efter en ny sån här liten vajer. Jag tror jag har någon ligger där ute. Om inte jag minns fel. Eller så får jag tillverka en ny helt enkelt. Bara själva höljet kan man ju tillverka. Det blir svårt när du har en rund ring i ena änden och den andra ser ut som ett Z nästan. Alltså ju krokas i. Det är lite trixigt att göra dem där. Speciellt att få exakt rätt längd, för det är ju det som har med förflyttningen att göra. Ja, det var lite tråkigt att jag inte fick ihop det. Men det blir ju i alla fall helt här med vattnet. Jag ska kolla hur det ser ut på vattennivån. Det var dåligt. Det var det faktiskt. Jag har lite blå glykol här så att vi kan hälla i en slatt. Det är ju för sig lite bortkastat att jag häller i glykol, men jag vill gärna att det ska vara i alla fall
kylvätska i systemet. Det är ju tragiskt om vi får det så att det börjar frysa. Så att motorblocket och sånt börjar frysa. Det är ju inte bra. Värmepaketet är ju skrot ändå så att det kan frysa hur mycket det vill. Ja, tack för att du tittade på dagens avsnitt i alla fall. Så jag gå in och hämta en vajer så får jag byta den. Sätta tillbaka till igen. Sen är det klart. Nu ska jag gå på kombin. Ha det gött! Så hörs och syns vi och så får du ha en underbar trevlig dag. Hej! Brummeli brummeli brum.